Jag vill jobba med bäst av breed-leverantörer på grund av att jag ser att den här stora, fina plattformen som var populär under millennieskiftet, den vill gärna få alla företag att bli likadana. Jag tror att ska man lyckas framåt så ska man inte vara som alla andra, utan man ska vara sig själv och man ska gå sin egen väg. För det handlar, ja, du vill ju leda utvecklingen. Du vill ju inte vara bara den som hänger på efterhand. Och genom att använda best of breed då skapar vi en möjlighet att hålla kompetensen och utvecklingstakten själva.